Hej och välkommen till veckans Joker för den här veckan. Nu kommer intervjuer och kärleksintervjuer. Hej. Hej. Vad heter du? Jonas. Vilken klass går du i? 3B. Hur år är du? 9. 9. Gillar du att gå i A, B eller C? B. Bra. För B mest eller? Okej. Var du på elevens val? Idrott. Okej. Okay. Gillar du att ha det? Ja. Just nu, vad är det ni ska köra? Man innebär du. Härligt. Och fotboll. Men så bra. Okej. Hälsa till tittarna. Hej. Hej. Vad heter du? Rina. Min klass går i 3B. Är det kul? Ja. Vad brukar du göra på rasterna? Hoppa hopprep ibland. Med kurs. Är det kul? Ja, sådär. Vad har du på elevens val? Idrott. Hej då. Det var egentligen intressanta frågor. Hej. Hej. Hur mår du? Det är bra. Vad har du för elevens val? SO. Okej. Okay. Är det roligt? Nej. Varför är du inte där nu? För jag skulle hämta en sån här sak. Okej. Okay. Ja, det är bra. Hur mår du? Allt bra med dig? Det är bra. Vad tycker du om skolan? Bästa jag lovar. Betyg. Är det en bra skola? Är det en jättebra skola? Vem är du? Bästa skolan. Okej. Okay. En konstig fråga. Men vem är din favoritlärare på skolan? Min favoritlärare. Va? Nils och Kai. Nils och Kai, okej. Ja, de kommer nog vilja kolla på det här. Ja, men tack, hej. Du kör i någon? Ja. Vem? Har du varit kär i någon förut? Ja. Vem? I någon. Tack, hejdå. Nu kommer Family Guy av mig som vanligt. Nu kommer apar. Hur många saker är det egentligen jag ska säga? Det här är Oxyslätarna, tillbaka med tre nya apps den här veckan. Och på tredje plats har vi Cliff Diving. Vi går ut på att du är den här gubben som ska dyka ner för vattnet och få poäng av en jury. Och på andra plats den här veckan har vi Visste du att? Vilket är en app som ger ut roliga fakta som kan underhålla en under en lång tid helt enkelt. Som den här. Varje dag skickas fler sms än det totala antalet invånare i världen. En rolig sak att veta helt enkelt. Och den sista men bästa appen idag är Rumble. Det går ut på att möta sina vänner eller någon främling. Och man ska hitta bokstav. Därför att ni tittar på Junken för den här veckan. Och glöm inte att titta på Junkens livesändning